Det finns ju många ledare i det här svenska landslaget. En av dem är ju Magdalena Eriksson, lagkapten i Chelsea, och där vann hon ju Premier League i år. Champions League-final var hon också med och spelade. Förlorade med 0-4 hemma i Göteborg mot Barcelona. Vi träffade Magdalena för att höra lite hur det är att vara Magdalena Eriksson. Hur det är att vara Magdalena Eriksson? Ja, men det är häftigt. Hon lever ju, om jag talar om mig själv i tredje person, hon lever sin dröm just nu på något sätt. Har en fantastisk miljö i Chelsea, har ett fantastiskt liv och familj och allting, så jag känner att det är bra. Känner du dig som en stjärna? Nej, absolut inte. Nej, verkligen inte. Jag känner mig fortfarande som den lilla tjejen från Enskede som bara spelar fotboll för att det är sjukt kul och älskar att spela med sina lagkamrater. Jag uppskattar det jag älskar med fotboll är att det är en lagsport. Det är det jag tycker är det roliga, att alla spelare är lika viktiga. Det finns inget lag som skulle klara sig bara med en bra spelare. Man behöver hela laget och det är det jag tycker är så roligt. Så nej, jag känner mig inte som en stjärna. Om den här lilla tjejen från Enskede hade drömt då om att spela i Chelsea, vad hade du sagt till henne då, där och då? Bara jobba hårt och vara ödmjuk och tro på dig själv, så kommer du att komma dit. Tjejen från Enskede har vuxit upp. Magdalena Eriksson har hunnit bli 27 år och etablerad nyckelspelare i ett Chelsea som tog sig till Champions League-final så sent som i år. Hon är en tuffing som inte lägger några fingrar emellan och som dessutom bär kaptenspinnen i Londonlaget. Hennes tränare Emma Hayes har beskrivit Eriksson som extremt krävande, kommunikativ, empatisk och en god lyssnare. Det är inte alltid man får höra sådana där fina ord liksom, så att, men det blir jag jätteglad för. Och det är ju ord som jag gärna vill vara. Och lite motsatsord också, att man är extremt krävande men också empatisk och sådär. Och jag blir jätteglad att hon uppfattar mig så, för det är ju så jag vill bli uppfattad. Du är inte så stor, du ser ganska snäll ut, men på plan ser det inte så kul ut att möta dig. Nej, på planen lyckas jag få fram någonting som inte riktigt finns där när det inte är något tävlingsmoment. Det händer som att någonting händer i kroppen när det blir ett tävlingsmoment. Det kommer fram någon liten jävel som finns där inne. Som absolut inte finns där i sådana här sammanhang när vi sitter så här. Om vi hade suttit här och spelat kort, du och jag då? Ja, hade jag med dig kanske jag hade kunnat hålla en front uppe. Men då hade det brunnit inuti. I vart fall om jag ligger under eller förlorar. Jag vill inte strö salt i såren nu, men... Jag förstår vart du är på väg. Den där Champions League-finalen. Ja. Har du smält det? Nej, jag tror inte jag kommer att kunna smälta den på jag vet inte. Vi får se när jag kan säga till dig när jag har smält den. För min känsla är att det kommer ta flera år. För att det tynger ner hela säsongen. Och det är liksom de ögonblicken från den matchen, det är det som först ploppar upp i huvudet när man tänker tillbaka på säsongen. Och det känns väldigt tråkigt med tanke på att vi har haft en fantastisk säsong. Så jag försöker hela tiden att påminna mig om hur bra säsong vi faktiskt har haft. Och sen använda det som motivation. Det blir ju bara bränsle att ta sig dit till nästa år eller någon gång till och sen inte låta det ske igen. Vad drömmer du om då? Jag drömmer om att ta mig till en ny Champions League-final. Det är nog det jag känner just nu är min största motivation. Men sen drömmer jag också om att lyckas med landslaget. Jag drömmer och tänker mycket på OS som kommer snart. Vi vet ju att vi har i oss att kunna ta det här finaste medaljen. Om allting stämmer och går vår väg så har vi det i oss. Och jag hoppas att vi kan ha den tron och gå in med den tron i turneringen. Ja, Magdalena Eriksson, så viktig för Chelsea och för landslaget och det empatiska ledarskapet som hon är en ambassadör för. Hon står väldigt mycket för ledarskapet och jag förstår att den här Champions League-finalen gnager i henne. För just som ledare, chef där bak, lagkapten, så var det just det att de släppte enkla mål i den här matchinledningen av matchen i finalen som gjorde att på något sätt
Jag tror att det är en väldigt sur smak och det ser man på henne också. Men i övrigt vilken säsong och vad betyder hon är för det här svenska landslaget. Magdalena Eriksson, en ledarfigur. Seger såg vi tidigare i den här halvleken och Magdalena när Seger slutar sin karriär, nästa kapten får vi anta. Det är väl väldigt sannolikt, även om man inte vet, det kan ju hända saker. Men hon är ju ett kaptensämne, det vet ju. Leder man Chelsea så kan man leda svenska landslaget. Och det är för mig i alla fall, när man tittar på planen utan att vara runt om hela tiden, så är hon absolut den aspiranten som jag ser framför mig att ta över den bilden. Eriksson helt säkert med i de olympiska spelen i Japan i sommar, men det är spännande inför presentationen av truppen.